Ja, i pausen så fick jag... Jimmy undrar, skulle du kunna ge exempel på mappstruktur i en större MVC-applikation? Finns det någonting som inte ligger i MVC-mapparna? Ja, och då skulle jag vilja säga att... Okej, vad är det som ligger utanför applikationen? Jag sa ju nyss om då, om man använder någon komponent i sin applikation. Att man lägger den kanske i en vendors-katalog. Det här är ju nästan en fråga för Tobias kurs skulle jag vilja säga. Att liksom, komponerar jag ihop min applikation med hjälp av komponenter och bibliotek? Så de här biblioteken används i flera stycken program. Det vill säga att då kan de ligga utanför min application. Och rekommendationen här är att titta på katalogstruktur till exempel i Laravel eller i någon form av ramverk och inspireras därifrån. I mitt fall så brukar jag i min source så har jag en katalog för application, en för common och i common så ligger sånt som ligger, låt säga page view. Om vi tittar på min index, ja, men jag hade en page view där. Den här klassen. I stort sett den här klassen används ju i alla webbprojekt. Så den här klassen är ju någonting som jag tar med mig från ett projekt till ett annat. I stort sett den här. Jag har ett gäng med varianter av den här också. För det är inte alltid man kopierar filer och så. Men allting som du skulle kunna tänka dig, det här skulle jag egentligen kunna ta med mig från det här projektet till ett annat projekt. Och det brukar vara typiskt persistenslösningar, alla databasuppkopplingsklasser och så vidare. Sen skrev Per, apropå säkerhet, vore det intressant att veta hur många som publicerat sina lösenord på GitHub. Det är ju någonting som jag har sett några gånger. Att studenterna skickar upp alla filer. Där finns ju inloggningsuppgifter och grejer till ens webbhotell. Så det är någonting att tänka på. GitIgnore finns det ju någon sån här liten pryl man kan göra. Och även i Subversion kan man ju välja att de här filerna ska aldrig laddas upp. Yes. Och Jone undrar om man har sitt lilla ramverk, går det bra att lägga filerna /lib? Ja, det går nog bra. Om det är ditt eget ramverk så skulle du kunna tänka dig att lägga dem där. Precis. Bra att veta om man har någon form av ramverk som finns tidigare. Kursen är ju att då kanske det ramverket inte uppfyller vår MVC för den här kursen och så att man tänker på. Men är det din kod och så borde det nog inte vara något större. Ja, vi ska gå till vår applikation och bara fundera på hur den fungerar. När vi bara körde den så här så såg vi att vi hade ett fel. Och det är order view på rad 21. Så går vi och tittar där. Nu hamnar jag i fel vy. Så ser vi att to do, lägg till information för formulär. Och det där gav mig en hint då till att jag introducerade det här felet själv bara för att vi skulle kunna komma tillbaka snabbt till koden. När jag tittade på den här koden innan föreläsningen här så kände jag spontant att men vi borde faktiskt rensa lite i den här koden nu. Den har liksom vuxit och så har vi lämnat ganska mycket skit efter oss. Så jag tänkte faktiskt att vi skulle arbeta med koden och rensa den. Och därigenom så går vi också igenom hur koden fungerar. Så vi kan se att vi har en application controller. Och den application controller anropar vi en metod som gör allt. Do everything. Do application. Värsta namnet. Do shop kanske vi skulle säga. Eller do customer shop. Kanske hade varit ett bättre namn på den. Vi tar tillbaka HTML från den. Skickar det till min HTML page view. Skickar med den som någon form av sträng som vi bygger ihop faktiskt här i den här. Och här ser vi att vi har H1 products kommer att stå överst på varje sida oavsett om jag skulle visa mitt receipt, mitt kvitto. Så kommer det stå products överst, vilket kanske inte är bra va? Jag tror vi kan vänta tills det där blir en issue. Så går vi in i vår application controller så kan vi se att ja, här uppe har vi någon to-do. Vi har jättemycket kod som börjar kännas lite jobbigt att sätta ihop.
alla objekt i varandra. Vi har någon form av factory code som liksom bygger ihop de här objekten med varandra. Vi skickar saker i konstruktorer och sånt där. Och jag hittade faktiskt lite till sån kod här nere. Jag vet varför jag hade kvar den där. Vi hade en liten diskussion om att är det inte alltid där händer, så då behöver vi inte skapa objekten om det inte händer. Jag kände spontant att det hade varit rätt skönt att få bort den här koden här nerifrån och ha all konstruktion och ihopsättning av objekten uppe i konstruktorn. Så jag tänker faktiskt att vi börjar med det. Vi flyttar upp den koden också. Lägger den här uppe. Och för att jag ska kunna ha kvar de här objekten så lägger jag dem i medlemsvariabler istället för lokala variabler som de var tidigare. Och vi ska se här, står det order view också, this. Och då får jag använda this här nere. This order view. Och this order controller. Den här metoden i sig blir lite lättare att förstå då. Egentligen så finns det bara en if-sats i den. Om användaren har avslutat en order så ska vi visa kvittot, annars så ska vi skapa en order. Det är det som finns kvar. Vi behöver inte tänka på de här delarna, hur objekten sitter samman, för det är redan gjort uppe i konstruktorn. Och bara för att vara säkra på att saker och ting verkar fungera, skapa en objekt, går till kassan, klickar och ser mitt kvitto där. Så jag gör, efter jag gjort den här lilla refactoringen, så kollar jag att det verkar som att det fungerar i alla fall. Jag har inte gjort en fullständig test där, men... Går vi tillbaka till vår application controller. Då kan vi se att den här har jag lite mellanrum som börjar kännas lite sådär... Det här upplever jag lite svårläst. Så ett sätt att få det här mer lättläst är att flytta ut de här två anropen och lägga dem i variabler. Alternativt så skapar jag en privat metod som returnerar vad båda de här sakerna är, och så ger den metoden ett namn. Men jag tänker bara börja med att flytta ut dem. Och det här är ju då, här den ena delen, om vi har prylar i vår cart, om karten innehåller prylar, produkter, då har vi möjlighet att gå till kassan så att säga, va? Och det här är ju om användaren vill gå till kassan, eller användaren skapar en order. Så, user wants to create order är den, va? Och user can create order. Så, jag fick ett förslag från Jon att metoden skulle kunna heta is checkout possible. Ja. Jag upplever det här mer lättläst än det vi hade tidigare. Så, user wants to create order and user can create order. Så jag har flyttat ut det vi har glömt, ett semikolon där uppe. Spara det. Och vi köper någon banan. Plocka bort någonting. Gå till kassan. Complete. Ah, det verkar fortfarande hänga ihop. Då tyckte jag den här metoden blev någorlunda okej att förstå också. Så antingen så håller jag på med min order. Eller så ska jag köpa produkter med hjälp av den här product list controller. Tittar vi upp i konstruktorn. Så tyckte jag att det här var ganska jobbigt att titta på. En del av det kommer från att vi bara har liksom ingen riktig ordning på prylarna här uppe. Och ett sätt att
liksom få det här lite lättare, det är att jag lägger alla vyer. Och så grupperar jag dem här. Så lägger jag alla controllers. Jag ska ha så också. Så upplever i alla fall jag att det är lite lättare att se den. Okej, vi har mycket objekt som vi kopplar ihop, men det här är applikationen. Ett av huvuduppgifterna för applikationskontrollen är just att fungera som den här fabriken som bygger ihop objekten. Yes, eventuellt så skulle vi kunna skapa någon form av klass som får det här ansvarsområdet istället för den här. Men jag tycker inte riktigt det är motiverat ännu. Ja, går vi till application har vi mera saker att göra här. Vi ska lägga till order view som variabel också. Och order controller bör väl också finnas som en som variabel. Jag borde dokumentera de här. För att kunna hålla reda på vad det är för klasser. Jag får ut min cart ut ur den där. Så det är en cart. Jag har min cart view. View cart navigation order view. Och order controller. Yes. Det där börjar nu likna någonting. Tycker jag i alla fall. Nu vet vi vilka typer de har bara vi tittar på dem. Och det känns spontant bättre. Konstruktorn ser rätt okej ut. Vi har ganska mycket kod där i. Men det är i alla fall samma typ av kod i hela konstruktorn. Och det har någonting med att sätta ihop objekten att göra. Så jag tycker det find duplication går att förstå. Do order handling går att förstå. Vi har faktiskt ett problem här med en duplicering av ett beteende. Som kanske inte är jättebra, men vi kan vänta med det. Går vi och kollar in i byproduct control. Controller. Så ser vi att de sakerna är redan dokumenterade. Jag saknar ett par stycken av parametrarna. Dokumentationen för dem. Lägger till dem. Det här pluginet klarar inte namespaces riktigt. Jag tycker det är ganska fine ändå. String HTML to do fix duplication. Hade vi tydligen en här. Vi tyckte att det fanns duplicering i byproducts. Och jag har att vi redan fixat det här, va? Den här dupliceringen som fanns här var med det här att antingen lägga till eller ta bort produkter. Och det hade vi två separata if-satser för förut. Det har vi redan fixat nu egentligen. Så där kan vi se ett exempel på en kommentar som snabbt har blivit överflödig och faktiskt stör oss när vi läser koden. Och
som den här fungerar då. Har vi någon förändring av karten så hämtar vi ut den produkten som vyn säger har förändrats. Antingen har vi köpt den och då ska vi be modellen lägga till den här i vår kart. Eller så har vi tagit bort den ifrån vår kart och då säger vi till karten att ta bort den. Efter vi har gjort det så hanterar jag egentligen lite utdata här. Det vill säga att berätta för karten, kartviewn i det här fallet, att okej, det gick bra. Så att han kan visa ett meddelande att det har gått bra. Och så säger vi att vi ska ladda om sidan. Och det skickar vi också till viewn egentligen här nere. Jag ser ingen poäng egentligen med att ha ett egen if-sats här nere. Det ska bara ske egentligen om jag har kommit hit. Så, av den anledningen så flyttar jag den här. Det finns väl ingen anledning att ha en variabel däremellan. Gör bara koden mer svårläst. Då behöver vi inte ha den här kollen. Jo, just det. Nu förstår jag. Nu kommer jag ihåg någonting här. Det här var inte så bra. För jag vill nämligen inte generera den här utdatat ifall vi ska ladda om sidan. Så jag vill faktiskt kunna returnera där nere utan att fixa den här grejen. Vi returnerar någon form av sträng där. För ska det ske en omladdning av sidan, då behöver jag ju inte, nu har jag satt någonting HTTP response-meddelandet med hjälp av den här reload to front page, run. Då behöver jag inte generera mer HTML för att sidan ska ändå laddas om. Vi kommer bara skicka ner till klienten och det enda vi skickar ner där är en header location som gör att det kommer en ny HTTP request upp till oss. Och då ska vi generera HTML. Så därför genererar jag inga mer HTML där. Så genom att returnera redan här, om saker och ting har förändrats, så kan jag plocka bort den här if-satsen. Och koden borde bli lite lättare. För att vara säkra på att det där fungerar, så börjar jag nu köpa några produkter. Ta bort dem, för det är ju det den här handlar om. Jag behöver egentligen kanske inte återtesta, regressionstesta de andra testfallen med kassan och sånt där, eftersom det har inte med det att göra. Så det verkade fungera, koden verkar fungera fortfarande. Yes. Då känner jag mig någorlunda nöjd med den. Här undrar jag, varför gör vi ingenting här? Varför hanterar jag ingenting i den här? Det kanske... Varför hanterar jag inte det exceptionet där? Vad är det som kan gå fel, måste jag ställa mig frågan då. Varför finns den här koden här? Inte vad gör den, utan varför finns den? Det borde jag dokumentera här nere. Eftersom jag inte har någon kod där nere så borde jag hantera det. Och om jag minns rätt nu så är det här med äpplen. Jag köper en produkt som inte finns. Kunden genererar en egen URL. Och så vi kan testa det då. Vi skulle kunna testa det till exempel genom throw. Vi kastar vidare där så att jag verkligen vet att det händer. Eller skulle jag kunna göra en ful lösning och eka ut det. Så bara för att veta nu att det är det som sker, då så genererar jag det felet. Jag kopierar länkadressen till den där. Jag byter ut banan mot Apple. Där ser vi uncaught exception. Och det var det som kastades där. Vi tyckte att, vad är det vi ska säga till kunden egentligen i det här fallet? När han försöker köpa ett äpple. Vad är det vi vill säga? Jo, vi har den här cannot find the product. Felmeddelanden som redan kommer ut. Så vi har redan hanterat det här felet någonstans inne i vyn. Har jag för mig att det hanteras. Så. Okej. Då börjar jag berätta här. Varför har jag ingenting här?
Error is hand in view, om jag minns rätt. Går vi vidare till vår order product, och det var ju den kontrollen. Ja. Enligt MVC får man skicka ett meddelande från en controller till en vy och skriva ut det. Så här funkar det då, att vyn får inte känna till controllers. Och det är ju för att vi inte ska ha dubbelriktade beroenden. Så en vy vet inte om att det finns controllers. En controller vet om att det finns vyer. Och en vy känner till modellen, va? I vyerna så får jag till exempel en produkt och så genererar jag HTML från den här produkten. Så om exceptionet är en modell, så skulle kontrollen kunna ge den till vyn. Och vyn kan ta den här modellklassen exception och skulle kunna generera HTML utifrån den. Är du med på det? Ja, du skulle kunna skicka det till vyn. Och så skulle vyn kunna säga att ja, men det här är en file not found exception, eller det här är product not found exception. Och så skulle vyn kunna generera ut data beroende på det. Mm. Så vyn får känna till modellen, men får inte känna till kontrollen. Tittar vi i den här så har vi lite odokumenterade parametrar. Och order products, det är ju det här användningsfallet som vi jobbar med just nu. Det är inte färdigt. Vi hade skrivit någon form av låtsaskod där vi hade hittat på lite saker, men vi har inte riktigt täckning för allt det. Men vi ser att jag initierar objektet, jag skapar någon form av order. Jag har någon to-do här som säger att ja, men den här ordern lagrar jag inte någonstans. Det kanske borde finnas någon persistens. Persistenslösning, vi har inte riktigt kommit dit än, så vi tar inte tag i det nu. Sen har vi huvudanvändningsfallet i create order, så det är ju, om vi bara tittar på det, så vet jag att vi har faktiskt inte gått in i någon av if-satserna här, men tanken här är ju då att har vi en adress, alltså om det kommer en adress från vyn, så ska vi lagra undan den adressen i ett adressobjekt, och det ska vi sätta på vårt orderobjekt. Och har vi en adress på orderobjektet och användaren vill nu färdigställa ordern, det vill säga vi har en komplett order med orderrader och en adress, då kan vi då ska vi lägga in det här i någon form av orderkatalog. Vi har inte skapat de klasserna än, så det är bara påhitt. Och sen ska vi tömma vår cart, och sedan så ska vi gå till kvittot. Men vänta nu, jag sa att vi hade alldeles kört de här, va? För order has address, det minns inte ni, men det minns jag. Den bara returnerar falskt. Så jag kan inte komma in i den. Och view order view has address, det vill säga att finns det en adress som användaren har skickat upp till oss, returnerar också falskt. Vilket betyder att ingen av de här if-satserna körs, men jag kom ändå till och såg det här kvittot. Gå till kassan. Complete order. Ja, här är ju faktiskt kvittot. Varför ser vi det? Jag har inte navigerat speciellt till kvittot, utan buggen så att säga, som gör att vi kan se det där, ligger här ute i application. Applikationsklassen. Och tittar vi i den här delen som hanterar orders, så kan vi se att här kollar vi direkt på order view. Om användaren har färdigställt ordern, så ska vi visa kvittot. Så någonstans har vi tänkt konstigt eller tänkt dubbelt. Så det är lätt hänt. Vi plockar bort det här. Så. Det betyder att jag nu inte kan visa kvittot innan jag verkligen har fyllt i adress och sånt där, vilket var buggen. Nu plötsligt känns det här do order handling. Känns lite överflödig när vi bara är en enda rad i den.
Så att istället för att anropa den så anropar jag order controller, create order där. Jag kan plocka bort den här metoden. Nu istället då, om användaren skapar en order och kan skapa en order, så anropar vi det, den metoden på order controller. Så genom att ta den här tiden nu, som vi gör här, till att analysera koden lite, så identifierar vi lite problem i koden, vi rensar upp lite, vi snyggar till lite, och när vi snyggar till så blir plötsligt de här sakerna synliga. Så innan så hade jag den där metoden och där skapade jag de här objekten. När jag plockade bort skapandet så blev plötsligt den här buggen synlig. Det är lite som att vara trädgårdsmästare och gå och påta lite rabatterna och dra bort ett ogräs här och där. Att programmera. Och ibland, särskilt nu när vi har varit borta från koden ett tag, så behöver man gå tillbaka och bara titta på men vad är det för jag har för någonting i min rabatt? Vad behöver jag vattna för någonstans? Vad behöver jag dra bort för någonting? Vad behöver jag förändra? Yes. Då undrar jag vad som händer nu ifall jag klickar complete order. Då händer ingenting. Och det är förväntat för att vyn returnerar bara false när man klickar på den knappen. Okej, då skulle vi faktiskt kunna gå tillbaka till vår order view och lägga till ett adressformulär. Nu har vi kommit så långt. Lägg till information för formulär. Ja. Form. Ta bort den där kommentaren så vi inte... Input type. ID. Så kanske. Räcka så. Där har vi någon form, någon adressformulär. Lite enklare variant av det. Inte det snyggaste i världen. Så. Har man en adress så skulle vi kunna fylla i det där. Naturligtvis så vi skulle kunna ha gata, whatever. Vi skulle kunna ha... namn och vi skulle kunna hämta saker från folkbokföringen och mycket, mycket sånt där. Men det här får på något sätt representera det. Ja, Stavros. Kan man bara koppla upp sig mot folkbokföringen och bara hämta saker där? Ja, ibland får man frågor man inte vet svaret på. Är det någon som känner att de vill googla på det så kan de göra det. Jag har ingen aning. Ja, jag skriver in någonting här. Ja, jag vet inte vad jag ska skriva. Vägen 3. 23. Complete order. Nej, det verkar inte funka. Så. Nej, det är inte så konstigt. Form action. Lika med. Så vad ska vi skicka det här? Någonstans. Till adress, kanske. Nu tänker jag efter. Hur skriver jag get nu? Det är get på default, visst är det så. Så jag behöver inte tala om vilken typ det är. Nej. Men jag måste ha en input till. Så. Ja, och då ser vi vad som händer. Vi kommer tillbaka till index. Det är bara ett frågetecken.
Vad är det för någonting som är fel? Jag måste skicka med post, va? Visst är det så, om det här ska hakas på. Men varför får jag inte adress här uppe? Total förvirring. Finns det någon webbprogrammerare som kan hjälpa en stackars programmerare i nöd? Vad ska jag skriva för att få post? Protokoll. Vad skriver man? Method. Tack. Gå till kassan. Så, address, perfekt. If is set, get, strängberoende. Så, har vi en adress? Det har vi bara om det fältet är satt och någonting mer som jag kanske borde kolla. Om man klickar på den här knappen och inte skrivit i någonting så har jag inte heller någon adress, va? Så. Ja, submit-knappen. Alternativt om jag laddar om sidan och inte skickar upp det med post så har jag inte heller någonting. Så, jag borde kolla i set. $_post. Och den ska också heta adress. Det kanske inte är jättebra. Det kan vara ett... Så lägger de under varandra. Och... skilt ifrån tomsträng. Jag skulle kunna tänka mig... Ja, men det är nog ungefär det som vi vill ha i has address. Och om vi har en adress, då får vi kolla på buy products, nej, order products. Order view has address. Vi bör komma in i den här och då bör det krascha, för vi har väl ingen, ja, vi har inte gjort de här prylarna än. Så gör vi bra ifrån oss nu så bör det skicka, kommer inte, vi har inte gjort bra ifrån oss. Varför? Jo, för att det som vi hakar på här leder inte till kassan. Utan det som måste stå där uppe på något sätt, det är create order and address. Kommer ni ihåg det? Att enligt min application controller så kommer jag bara komma in i det här användningsfallet om jag uppfyller det här user wants to create order. Och det får vi reda på från navigation view. Så när jag nu ska skapa URL:er i min applikation så är det faktiskt navigation view jag borde prata med. För det är den som vet hur jag skapar en URL som leder till en order. Det var precis som när jag klickade på gå till kassan. Här, complete order. Så har vi faktiskt create order här först som leder in i det här användningsfallet. Och sen ligger complete order som en ytterligare parameter. Precis samma sätt kommer jag behöva ha när det gäller adressen här. Så tittar vi då på hur den delen fungerar. Så är det order view, va, som skapar den där. Och då kan man fråga Navigation View om vad behöver finnas med i URL:en för att kunna leda vidare till den här order-kontrollen. Så samma sak här behöver jag ha även här uppe.
Så där då. Order link och address. Så kommer jag kunna vidare, komma vidare där. Så, klickar bara på skicka på den. Så börjar jag i alla fall. Nu kommer jag till address. Ja just det, jag hade inte laddat om den. Ja, det var gammalt data i bufferten. I klienten. Ja, nu behåller jag mig i alla fall kvar i samma användningsfall. Det hakas på där uppe. Och jag kommer inte till felmeddelande för att jag inte fyllt i en adress. Fyller jag i en adress och klickar så hoppades jag att jag skulle komma till felmeddelandet. Det gör jag tydligen inte. Då ska vi se. I formuläret. Här är ju post. Så formuläret skickas med post. Mm. Precis. Ja, så den här, den leder, det är den här som vi gettar. Så getta är ju någonting i URL:en. Så det är för att komma till rätt. Jag hade skrivit posten. Du hade bara haft posten. Jag tror faktiskt att det hade räckt med bara posten. Vi kan skippa den. Det går bra för mig. Vi går tillbaka till användningsfallet bara och så skippar vi getten. Det är bara duplicering egentligen. Va? Ja, precis. Ja. Ja, men det är bra. Och jag sånt uppskattar jag när man för jag liksom jag tänker ju i förhand på något sätt och ibland tänker jag inte alls, så det är bra att veta vad som funkar och inte. På något sätt så är vi nu är vi ute efter att vad är vi ute efter? Jo, vi är ute efter att hitta funktionaliteten. Så vi testar oss fram och trevar. Och ibland så skapar vi lösningar som inte leder någon bra, till något bra ställe. Så är det ju. Så. Om vi har adress. Det kommer upp en adress och den är inte tom. Då returnerar vi true. Och vår order products, då hoppas vi att den kommer in här. Det här är ju, ja just det, om order view has address så borde jag hämta adressen. Men jag är inte säker på att jag kommer in här. Mm. Så jag ekar ut någonting där. Det verkar inte som jag kommer in i den fortfarande. Order view has address. Så varför kommer jag inte in i den? Order view. Mm. Mm. Ja, men det borde inte. Mm. Ett sätt att ta reda på det, okej, men är det någonting som är fel här nu? Så var dumpa post här. Array empty. Nej, men inte på den på submit-knappen behöver jag inte ha. Vad behöver jag ha för name after? Det är väl bara skicka där. Mm. Men input, den här har ju en adress. Men den behöver ett name. Ja, ah, det är den som ska ha ett name, ja. Så är det. Mm. Precis. Så, då måste jag ladda om det här formuläret. Ah, titta där, nu fick vi vårt felmeddelande, va? Vi kommer in i create order.
så får vi felmeddelandet. Och felmeddelandet var Order View Get Address finns inte. Den ska hämta ut ett adressobjekt. Det, klassen har vi inte ännu. Så det börjar bli dags att skaffa den då. Public function get address. Jag tänker mig att den ska returnera ett modelladressobjekt. Okej. Okay. För det första så vill vi veta då på något sätt. Här skulle jag kunna ha valideringen om det som kommer upp i post är en riktig adress. Är det inte det så skulle jag kunna kasta ett undantag. Hade jag velat vara lite paranoid så hade jag kunnat köra en sån här cert här. Och vad den här nu säger det är att den här metoden får aldrig anropas om inte hasAddress returnerar true. Det är enda tillfället som den här får returnera. Eller som den här får fungera. Det är liksom rätt tillstånd. Den får inte anropas om man inte har gjort det. Okej. Okay. Då hämtar vi ut det som finns i den här. Det finns ju på platsen i post. Jag skriver raw input. Och vad jag menar med det är ju att det här är ju obehandlat. Det är ju någon som har skrivit in en sträng där det kan finnas massa olika hemskheter i den. Så hur skyddar vi oss mot det? Ja, för det första kan det ju finnas så här white spaces i slutet av strängen och sånt där man har råkat få några grejer. Så POP trim kan ju vara en bra grej va. Trim tar bort white spaces från början och slutet av en sträng. Så. Ja, vad börjar jag göra mer? HTML entities, varför? Mot SQL injections. Ja. Och XSS. Så en av de största hoten här är att på något sätt att någon kan skapa en länk som leder till din sajt, som matar in en adress som när man får den adressen inmatad så visar den för, alltså när man klickar på den här länken så kommer man till vår sajt och det kommer visas någon form av JavaScript. Så vi måste ta bort JavaScript ur den här. För i kvittot till exempel kommer jag vilja visa upp den här adressen. Så därav HTML entities. Convert all applicable characters to HTML entities. Ett alternativ till det hade ju varit att nej, men vi tillåter bara vissa typer av tecken. A till Ö. Och siffror. 0 till 9. Eller? Ha någon form av whitelist av vilka tecken tillåter jag. För då, ja, men, vem har en pil i sin adress? Liksom? Ett danskt Ö kan finnas. Så där är ett problem. Om det nu är den här Lübecksvägen eller vad det nu kan vara med tyska Y eller med någon annan bokstav och jag bara har valt de här vanliga tecknarna. Det sånt tänker vi oftast tänker vi ju liksom i vår familjära värld liksom A till Ö. Ja. Men vi kör HTML entities. För i alla fall få bort sånt där. No tags. Kör vi det på trimmat. Vanligt fel jag är det att jag kör samma grej på allihopa här. Som min data. Så bara blir det den sista grejen. Ja, nu bara visar jag. Mm. Okej. Okay, det finns ju... Ja, vad heter den då?
Nej, det var någonting annat som dök upp. Och det var SQL Injections som Stavros var det, va, som sa. Och SQL Injections brukar jag använda det här. Om vi nu kan få tillgång till hjärnan. Den heter... Den har inte det lättaste namnet. Jag tror den heter MySQL i Real Escape String. Den... Om det här nu ska köras i någon databas eller sånt där, så escapar den här bort vissa tecken som kan vara farliga för SQL Injections. Men tusan, vi kör väl den också då. Den finns i två varianter. En variant som hänger på. Nej, just det. Det ska vi inte alls köra. Det går inte att köra den här. Den hänger på ett MySQL-objekt, så jag måste ha tillgång till ett databasuppkoppling för att kunna göra den. För jag tror den på något sätt frågar databasen vilka är de bra tecknarna. Och jag kan faktiskt inte köra den utan ett sånt objekt. Så även om det fanns två objekt eller två varianter så kan jag inte det. Sorry. Ja, det här, den typen av validering kanske inte behöver ligga i vyn. Ja. Vi kommer till det också. Kan man inte lägga en metod som heter typ address validation som man har det samlat? Och grejen är så här, att vi kommer ha någon annan form av regler i vår adressobjekt. Vad är det för något indata till en adress? Vad är en giltig adress? Den kanske måste innehålla två stycken fält, och det ena måste vara ett nummer och det andra måste vara någon form av sträng. Eller... Vi kanske måste ha tre olika delar och alla delarna måste finnas där. De får inte vara en tom sträng. Men om vi nu säger att vi är färdiga med vår filtrering. För det är filtrering vi gör här nu. Och vi kan ju såklart göra den med hjälp av regexp eller dylikt också då. Så... Få ut en adress och skicka den här strängen som inte innehåller några taggar till adressen. Spara den. Den returneras. Jag fick fel typ av sån. Skapar en sån klass. New file. Spara. Public function underscore construct. Den tar en parameter då. Address string. Okej, vad skulle vi kunna ha för regler för den? If address string lika med det. Tom sträng. Då är det inte en korrekt adress. Vi måste kunna hantera det med ett felmeddelande. Därför kör jag throw new exception. Cannot be empty. Jag skriver det på engelska. Vår output som kommer ut till... En gång till. I address, ja. Tack. Är det så? Ja. Stava är någonting jag inte kan. Jag skriver på engelska, men vår output i programmet är på svenska, va? Så det här är inte meningen att någon kund ska se det här. Så felmeddelandet som jag skriver här tillför utvecklaren. Jag hade faktiskt kunnat haft en no address exception type här. Jag kan ärva från klassen exception och ha ett speciellt fel för att kunna fånga det. Är det okej att använda det meddelandet? Det är så... Låt säga att det är ett mindre brott mot MVC. Så.
Att vi spesar någon sträng någonstans i modellen som sen skrivs ut. Det ses som ett mindre brott. Och problemet som vi ser det här, det är för olika språk. Det är därför jag valde... Och vyn borde bestämma språk. Så då kastas det. Det kommer inte skapa något sånt här objekt. Vi skulle kunna ha mer validering här. Låt säga har man ett nummer också, kan vi validera att det är ett nummer. If, men någonting så ska vi se som jag tycker att vi ska ha i alla fall, det är validering av isString, tror jag det finns en också, en metod som heter. Så är det verkligen en sträng som kommer in där. Skulle vi också kunna ha validering av. Om det är en sträng. Ja, vad tycker ni då? Om det kommer något annat än en sträng in där. Då är det inte ett exception. Är det ett nytt exception? Ogiltig indata. Men är, om det kommer ett objekt här, vad är det då? Är det ogiltig indata då? Användaren har ju själv ganska svårt att skicka in en jag skulle kunna tänka på att kommer något annat än sträng här, så borde det nästan vara en alltså att det är ett riktigt fel. Så då har jag kopplat ihop mina klasser, använt den här funktionen på fel sätt. Så jag borde kanske ha en assert kring det då. Så det är någon form av prerequisite att det verkligen kommer in en sträng här. Så. Men. Det betyder ju att det där borde vara giltigt. Class model address not found. Nej, vi har inte inkluderat den. Och det är kanske bäst till och med att ha den i kontrollen. Skicka igen. Ja, vi har ingen set address. Men det fungerade så långt. Vi får inte det där undantaget. Vi skulle kunna prova att skicka ett nummer här då. Men, och det såg ni att den där asserten slog inte ut. För numret ligger i en sträng i det här fallet. Så det är fine. Vi skulle kunna kolla, är det som finns i den här strängen ett nummer? Och så skulle vi kunna kasta ett undantag och säga till, alltså kasta ett undantag i det fallet då, för att berätta för användaren att du får bara mata in nummer. Eller du får bara mata in strängar, menar jag, riktiga adresser. Så. Vi skulle kunna ha en... Ja, du lättaste sättet är att faktiskt använda plus. Så att ja, en sträng, eller att använda typ 0 plus och så variablens värde och så kolla, är det större än 0? Så, eller något sånt där. Jag har för mig att det är lättare, men det finns isNumeric också vi kan använda. Ja, skickar man bara in 0 funkar det, men isNumeric borde funka. Så, ja. Men... Det är två olika typer av felhantering. Det ena är ju en med exceptions och det är fel som vi vill kunna fånga in och hantera under runtime. Den andra typen är du har kopplat ihop eller använder den här metoden på fel sätt. Du ska rätta det här innan vi gör en release. Så det är två olika typer av assert och det. På sätt och vis funkar det ju bra med exceptions i båda fallen om man nu vill hårdra det lite. Ja, så vi skapar en adress. Vi sparar undan den adressen. Private address. Och så, vi kan också berätta att det där är faktiskt en sträng. Yes. Order har ingen set address. Ja, då fixar vi det.
public function setAddress. Den ska ta en adress. Skriver in någonting här. Nu fungerar den där koden antagligen, det är därför det inte händer någonting. Kollade vi den här metoden så har vi en adress. Då börjar jag returnera true där istället. Och här känns det, börjar känns lite konstigt. Varför skicka, om en order måste ha en adress, varför gör jag inte en konstruktor då som tar en adressobjekt? Då kan jag bara skapa en order ifall jag har en adress. Så istället, så hela den designtanken som vi haft kring att ha en metod som heter setAddress hos den här kanske är fel. Om en order kräver en adress, lägg då adressen som en inparameter i konstruktorn så att jag inte ens kan skapa en order. Eventuellt skulle man kunna tänka sig så här. Om en order kan existera utan adress och vi vill kunna fylla på olika saker allt eftersom i den. Det är nog den tanken som jag kanske har haft här. Men frågan om vi behöver dra det så långt, då skulle jag kunna ha en setAddress. Men om ordern kräver det, in i konstruktorn med den. Så. Public function $_construct. Då tar den det i konstruktorn istället. Vi har en private address. Den är av typen address. Det finns ingen anledning att fråga en order om det finns en adress eller inte. För att vi kan inte skapa ett orderobjekt utan en adress. Ser vi att konstruktorn måste ha en adress och du anropar den på i order products på line 30. Det är så här uppe. Jag skapade ett orderobjekt att ha. Jag hade någon så här tanke kring att jag kanske måste ha persistens för det där för att komma ihåg adressen. Det finns ingen anledning att ha det. Om jag... Ja, inte just nu i alla fall. Så den där ordern. Ja, den kan inte finnas där. Här nere kan jag faktiskt skapa ett objekt av den där, va? Jag kan skicka med adressen jag får ut ur vyn i konstruktorn. Så. Jag har en order nu. En giltig order. Ja. Ja. Om man har Nygatan 23B till exempel och hur det tolkas med isNumeric. isNumeric kommer titta på strängen och tolka den från början, tror jag. Jag tror att alla tecken måste vara numeriska i adressen, så då är det säkert bara tillåtet med 0-9 punkt och komma kanske eller något sånt där isNumeric. Du får kolla upp det själv. Ja. Okej, okay. Vi har inte längre någon hasAddress hos den här ordern. Så här behöver vi kolla istället, finns det en order eller inte? Har jag kört den här är ju egentligen det jag undrar här. Har jag kört den och färdig säger att okej, jag vill färdigställa det här köpet. Skulle jag kunna kolla på det där sättet. Skilt ifrån null. Order har jag inte ens lagt som någon privat variabel här uppe, det kanske jag borde ha, va? Initierar den till null från början. Så att det är tydligt. Okej, har jag en order? Och användaren klickar på den där ordern. Okej, då kan vi lägga till den i orderkatalogen. Plocka bort allting. Gå till den där.
Order view, user completes order. Den metoden har vi tydligen inte haft tidigare. För den heter så. Sparar den inte den? Ja, just det. Och det är nu har vi kommit så långt att i första fallet så sätter jag min adress och så klickar jag på submit av adressen. Nu behöver jag komma ihåg den här adressen till nästa gång. Så vem ska komma ihåg den här adressen? Det är det som är. Nu behöver jag persistens. För jag klickar på submit-knappen. I den HTTP request kommer upp. Jag skapar mig en order utifrån den då i order products. Där skapar jag den. Sen måste den leva till nästa request för att när jag väl har en order färdig, då kan jag ju klicka på nästa knapp. Då kan man ju tycka att det är dålig design att behöva klicka på två knappar för att skapa en order, whatever. Men jag kanske vill kunna spara undan min adress och sånt där. Så på något sätt så den här objektet, det måste bli persistent. Det måste överleva till nästa anrop. Vad hade vi för någonstans vi kunde lägga den då? Sessionen. Så. Okej. Vi har sett lite olika varianter på det där. Vi skulle kunna ha en, precis som en cart saver, så skulle vi kunna ha en order saver. Eller hur? Så vi kan titta på det. Hur ser den ut? Ja, den har någon form av session location som håller reda på var i sessionen det här är. Den har en load-metod som returnerar det här objektet, den här kartan. Om det finns inte så returnerar det ett nytt objekt. I vårt fall så skulle vi kanske returnera null istället. Och vi kan spara den där prylarna. Order session saver. Så, och vad hade vi med cart saver? Kopiera skiten. Klistra in den där. Order session saver. Lägger det inte på samma plats som den andra så att det inte stör varandra. Okej, jag bara kopierar den här för att få en lösning snabbt. Konstruktorn tycker jag kan funka fortfarande. Om den här nu inte finns, vad ska vi göra då? Vi kanske vill returnera null. Men returnera null så har jag två stycken olika returvärden, va? Så det kanske inte är så bra. Så antingen så frågar jag. Ska man kunna fråga den här? Kan jag fråga den? Finns den här prylen i den här så att jag kan fråga? Eller så får jag kasta ett exception och säga nej, du försökte ladda någonting som inte finns. Och jag tror nästan det bästa att ha någon form av frågemetod. Public function has order saved. Och det är egentligen sådär man. Som den är. Då skulle jag kunna använda den här uppe så får jag lite lättare kod. Om vi har en sån.
Så returnerar den där. Vad ska jag göra annars? Då måste jag ha gjort fel, använt den här klassen på fel sätt. Så frågan är om inte det lättaste är att lägga en sån här cert här. Så säger vi att försöker jag anropa load och det inte finns en sån där, då är det fel. Då har du gjort fel, för du måste fråga först, finns det en sån här order redan undansparad innan du anropar den som där du hämtar den då? Yes, det ska inte komma in en sån, utan det ska komma in en order. Okej. Någonting som slår er här, shit vad mycket kopierande hit och dit. Det kanske är så att den här typen att lagra objekt i sessionen är någonting som är lite mer generellt. Det kanske är så att vi skulle kunna ha en enda klass som är det här session saver, som har det här beteendet. Och sen skulle vi kunna ärva från den klassen och lägga olika typer av objekt. Alltså för, vad är det som skiljer de här två? Jo, det är det där. Det var lite... Alltså vilken typ det är som kommer in. Det är i stort sett det som skiljer de här åt. Samma beteende som jag har nu med det här has order saved och vad det nu är för någonting, skulle vi kunna ha i den här kartan också då. Så märker man att man får duplicerad kod, så kanske man borde anteckna det och så skulle vi kunna göra en factoring sen som plockar bort den. Cart saver heter den. Vi ser ju att det finns en del problem, till exempel med att jag måste uppdatera dokumentationen i den här också för att den här ska bli bra. Jag sparar den så länge. Så kan vi försöka använda den då. Order session saver. Order products. If. Jag skapar väl en sån här. Has order saved, bra svenska eller på samma bra ordföljd va? Has saved order. Ja. Då order, lika med order saver. Load. Ja, där något. Modifierar jag min order, till exempel sätter en ny adress på den, så måste jag spara den. Som här nere har vi en sån plats. Vi vet inte vad det är för klass. En parentes för mycket va? Jag har inte hakat på namespacet. Här är ju ganska vanligt fel som jag gör, det är att jag tänker att den ska veta vad order session saver är för namespace. Det vet den naturligtvis inte, utan jag måste tala om att det är model. Order session saver has order saved. Order products rad 36. Det är ett metodanrop och inte en variabel. Någon börjar bli trött här. Undefined variable order saver.
Den här order saver kan inte vara lokal i metoden. Scopet som den lever i mellan den och den. Det vill säga att jag försöker använda den här nere sen. Där finns den inte. Det vill säga att jag måste spara undan den som en medlemsvariabel. Och jag ska även använda det här nere då. Okej. Vad har hänt nu då? Jo, nu finns det där order-saver-objektet någonstans i sessionen. För att övertyga oss om det så tänker jag vardumpa hela sessionen. Vi har en cart och vi har en order som ligger där i. Och den har en adress och det är den adressen som jag skrev där. Men på något sätt måste jag ha den så att användaren kan se den också. Vilket betyder att när jag skriver ut det här adressformuläret så kanske vore det bra att skicka med en order ifall jag har något, eller? Get address form. Så här har vi ju ett problem. Om det nu inte finns någon order här så kommer jag skicka med en null. Och det hade varit fine i till exempel Java. C Sharp kan vi skicka med ett nullobjekt istället för en klass. Men inte i PHP. Så det känns som att det här kanske kan bli lite fult. Men vi testar väl det. Get address form. Så, kommer in en sån. Och jag tar, nu ska jag säga då, string address, lika med address, get address. Ja, kanske street. Någonting sånt där då, om man tänker att det finns olika saker i den där. Value skriver man va? Så. Och den kommer in där. Varför har jag inte just det, metoden getAddress finns inte alltid. Nu, för nu kommer in ett null. Jag vet inte om ni hann läsa. Startar jag. Det är dags för paus. Man kan inte anropa getAddress on a non-object. Det betyder att det kommer alltså inte in ett objekt in där utan det kommer null för vi har inte en order. Verkar som. Eller så skickar jag inte med det. Jag har antagligen inte sparat rätt. Så här måste jag kolla faktiskt om. Ja, är det där en adress eller inte? Så. Men frågan om det här är någonting för imorgon istället. Jag märker att jag börjar göra lite för många misstag. Jag börjar bli lite för trött. Behöver kaffe, behöver lunch. Och kan inte riktigt vara så effektiv som jag hade velat göra. Wow. Så, okej, hur avslutar vi det här så vi kommer ihåg det tills imorgon. Så vi kan testa på rätt sätt. Jo, jag gör en sån där to-do. Jag låter faktiskt den vara helt okommenterad så att det verkligen kraschar där. Så. Där har vi det. Så jag har fått frågan. Kan man dela in model i olika underkategorier som cart, order och så vidare? Ja, det kan man göra. Man kan ha flera namespaces. Och de kan ligga i varandra också. Ja. Yes, tack så mycket. Syns imorgon. Bra idé kan ju vara att titta.